som jag vill att alla människor ska veta. Jag har ett meddelande. Mulla on ilmoitus, ja som villin tärkeä. Det är livsviktigt. Hur gör jag då? Ja, hur ska jag göra då? Det var väldigt vad tyst det blev här inne. Ja, det brukar det bli om jag ringer till TV också, eller till en tidning. Jag har ett meddelande, säger jag till dem. Skulle ni kunna hjälpa mig att få fram det? Du kanske ska skriva en insändare, säger de till slut. Jaha, hur många är det som läser era insändarspalter, frågar jag då. Och då börjar de tala om hur många prenumeranter, hur många lösnummer de har. Och då säger jag att jag vill nå ut till alla människor i hela världen. Jag är inte intresserad av deras siffror. Jag vill ha en teknik att nå ut till alla människor i hela jorden. Kungas ni ser dem inte? Hur gör jag då? En gång för länge sedan var det en flicka i en vit klänning som sprang ut på gräsmattan mitt under invigningen av en olympiad. Mutta sit hänen sanoi det här. Miljoonia vahtia uniformissa panit hänen perheen ja pyysit hänet kiinni. Hon kämpade och håret och klänningen fladdrade och hon ropade saker som man inte hörde. Lyssna allihopa, mulla on ilmoitus, se on villin tärkeä, livsviktigt. Ja. Sen efteråt så var det några journalister som frågade henne vad hon ville egentligen. Fred på jorden. Peace. Friede, rauha. Ja, det lät ju lite platt när man tänker på hur hon hade sprungit omkring där alldeles ensam på den stora gröna innerplanen. Men nu, så här efteråt, så minns man i alla fall henne bättre än alla de som tävlade. Gör en snygg Facebook-sida, var det någon som sa. Och jag har faktiskt försökt. Men hittills har jag bara fått 23 likes. Ja. Jag tänker på förr. För ännu längre sedan. Silloin, kun ei ollut datoria, eikä TV:tä, eikä lehtiä. Koska ihmiset ei saatanet lukea. Ja. Då gick man omkring och pratade på gator och torg. Ja siihen aikaan ei tappahtunut paljon mitään. Ja ihmiset kuuntelit. Och sen när man hade gått därifrån, ja då pratade de om vad man hade sagt. Och när man kom tillbaka efter flera år, niin ett vielekimuistit. Det räckte med att man gjorde något uppseendeväckande. Driv ut månglarna ur templet! Niin ihmiset muistit sen tuhansia vuosia. Minns ni? Det var Jesus. Hänen mielestäsi ei oikein sopinut, että ihmiset nostit markkinateltoja ja mikrofoja. Så han kom fram som en huligan och välte marknadsstånden och sa att de inte fick vara där inne. Ja, det kommer man ihåg. Ja, folk som är någorlunda kristna alltså. Men jag undrar vad jag skulle kunna göra för att folk skulle minnas mig. Det finns ingenting som är så starkt att inte alla, precis alla, skulle ha glömt det inom en vecka. Så bombar och så, att massor av människor dör eller riktigt otäckt självmord mitt framför ögonen på folk. Och gud vad läskigt, ta bort!
inne i skallen som faktiskt tar bort. Ja. Och inom några dagar så har man vant sig vid det man har sett och sen är det borta. Enkelt, va? Eller? Man kan klättra upp på Mount Everest utan en massa skärpas eller syrgas eller ens vantar. Bara en liten radiosändare. Och folk skulle undra, hur går det för den där stackars lilla damen? Hon är ju inte helt ung heller utan vantar och allt. Och jag skulle säga i min bitte lilla radiosändare. Lyssna allihop. Det är så viktigt. För att göra så här. Jag söker upp människor i grupper och jag säger att det är teater. Net maksa atlanti, jag är som viskymmende minuter jag aika selvet det här minor asiat. Se ett det kan rit mutta pian. Kanske kan jag nå, få se hur många är det här inne. 47, typ. Ja, alltså om jag lever i 40 år till. Och om jag orkar berätta varenda dag, 365 dagar om året, gånger 40. Ja, det går ju inte att räkna ut så här. Men kanske kan jag nå en halv miljon människor. Ja, det satt att bli en autamina. Så nu vet jag inte riktigt om det här är rätt metod. Alltså jag vet ju varifrån jag kommer och jag ber min mor om hjälp. Men sånt här, nej det svarar hon inte på. Fastän jag säger att det ligger i hennes intresse också. Eller fastän! Det ligger bara i hennes intresse. Men det som hon skiter i det. Sen måste benet se att det är ganska hänt. Hon står över sånt. Därför gör jag så här. Jag låtsas att det är teater. Teater. Var jag har varit den här veckan. I söndags var jag faktiskt i kyrkan. Med Alin Kirkos. Nej, alltså jag pratade inte där. Men prästen hade sagt att jag kunde få ha lite underhållning efteråt till kyrkaffet. Och jag sa att jag hade en kort teater som räckte alldeles precis lagom för en normal fika. Ja. Och det var inte så många där. Ei aina kan kolme kymmentä. Men det var en som hade hört talas om mig. Hon var underbar. Vanha. Niin kuin melkein kaikki vaimot kirkossa on. Hon kom fram till mig innan. Ja se klappasit minun käet och hon lyste med ögonen. Ja jollakin mallin se sai nåt toiset vaimot matkan. Och de förstod allt jag sa. Det var fantastiskt. Jag fick blommor. Det har jag aldrig fått förr.
Prästen, ja. Jo. Han gick innan det var klart. Varka han sa att han bytte hojta disken. Men sen kom han fram efteråt och sa att min teater kanske inte var så lämplig i kyrkan. Varför inte det, sa jag. Varför skulle inte det här vara en lämplig teater? Kulle si sen helt ymmärte, sa han. Nej, sa jag, det förstår jag inte. Varför skulle jag annars fråga? Du kanske ska gå och läsa de 10 budorden ennen kosi kysit luvan sarnata kirkossa. Jag har läst dem. Tack. Jag vet vad de handlar om. Och det här är ingen teater. Det är ett meddelande. Yksi ilmoitus från Gud. Ole hyvä. Över hela sitt oändliga universum. Han var trött. Han orkade inte riktigt titta till människorna. Det är ett sånt himla trassel på jorden. Ändå kunde han inte låta bli att flytta sig närmare jorden. Och det var inte för att försöka se människorna. Nej. Det var för att han ville se ljuvligt blå och skimrande flöt hon runt solen. Den var så vacker. Och när den kom in i skuggan blev den nästan självlysande. Hur kunde människorna döpa den till Helios? Såg de inte fruktbarheten, ymnigheten, de runda formerna? Stella, det vore bättre, tänkte han. Och slöt ögonen helt och hållet. Jag ser att en del blir generade. Ja, inte för sin egen del, utan för min skull. För att de tycker att jag gör bort mig. Net gohta laukovatsielte. Och så finns det ju de som varken hör eller ser. Net vain marsivat suitti. Och så finns det en och annan som stannar. Gud är lite trött på oss, sa jag. Fast jag lät inte arg eller bråk eller så. Jag bara sa som det är. Nora svarade direkt. Jaha, det var ju tråkigt att höra. Men nu är det så att vi är rätt trötta på honom också. Ja, men det är väl inte Guds problem, sa jag. För jag blev lite irriterad direkt. Han klarar sig alldeles utmärkt, även om ni råkar vara trötta på honom. Det är bara ni som förlorar på det.
Ja, då sa de att de hade redan förlorat. De var arbetslösa, de hade inga pengar, de hade ingenstans att bo. Deras barn knarkade och deras mamma var utbränd och höll på att supa ihjäl sig. Och de var så less på Gud att de bara spydde när de tänkte på honom. Ja, men det är väl inte Guds fel? Det är väl inte han som har ställt till det så här på jorden? Jaha, är det vi då? Var det någon som ropade? Och jag bara vräkte ur mig allt som jag tänker. Det är inte Gud som har sagt att jag ska säga just det här. Jag säger det ändå. Varenda dag finns det saker som ni kan välja mellan. Det som är bra eller det som är dåligt. Ni väljer inte ens det som är bra för er själva. Ännu mindre väljer ni det som är bra för någon annan eller för resten av jorden. Ni har inget ont gjort, va? Nej, men hur mycket gott har ni gjort? Ni hetsar upp er på de som har mer pengar än ni. Men hur mycket tänker ni på de som har mindre? Ni konsumerar. Och konsumerar mat och kläder och prylar. Ni har 100 gånger mer kläder än de allra fattigaste på jorden. Jag vet det, jag Råga, jag Ilma. Vem tänker ni dela med er till era goda jävla skitstövlar? Det finns de som har mer att dela med sig av än vad jag har. Var det någon som gapade? Och jag blev bara bestämd. Ja, men det är ju det jag säger. Vi tänker mer på de som har än de som inget har. Då var det någon som hoppade fram och knuffade omkull mig. Och jag såg att han tänkte sparka mig, så jag rullade ihop mig till en liten boll och jag försökte skydda ansiktet. Och så var det en som stoppade honom och han träffade bara min axel. Och sen kom det ut någon från affären och sa att vi minsann inte fick vara där ute och bråka, för då skulle hon ringa till polisen. Och då var det en som kastade en sten på hennes skyltfönster. Och det gick inte sönder, men det blev en liten spricka i ena hörnet. Och jag sa att jag tänkte inte bråka, och då frågade hon vad jag kallar det här i så fall. Ja, men sa hon inte måla hon i Ilmotus. Jag har ett meddelande att Gud var trött på oss människor. Och då sa hon att det fick jag säga någon annanstans och inte precis utanför hennes affär. Och nu måste hon byta fönster igen. Ja, men ni går till. Jag gick hem. Jag tänkte att jag skulle gå ut på en krog eller så och försöka prata igen lite senare. Men jag hade ont i axeln. Ja, men jag gick åt in. Jag stannade hemma. Ja, jag är feg. Men varför är det just jag som ska berätta det här? Kanske hade det varit bättre om det var en man igen. Chanel nummer 5 och freoner. Hon är precis lagom varm. Stella, säger Gud, du doftar så märkvärdigt.
Vad vill du nu, Herman, säger Stella. För Gud har faktiskt ett smeknamn. Kalla mig inte för Herman, säger Gud. Du kan väl säga Gud som alla andra. Då får du kalla mig gudinna, säger Stella. Och Gud ler. Du är gudinna. Du är den jag älskar. Kom till mig, säger Stella. Och Gud kryper ner och lägger sig på mossan i en glänta i skogen. Hon smeker honom. Och han gråter av lättnad. Och för att det är så skönt. Och jag förstod inte hur jag skulle kunna få tyst på dem när ingen annan kunde. Jag gick ut på scenen. Ingen effekt. Jag harklade mig lite i mikrofonen. Men det blev som en dragkamp mellan dem och mig. Jag sen enarbe min frästa sin kola. Sen gav jag masten ett hosigt. Och rektorn kom upp på scenen och hon såg faktiskt rätt dålig ut. Men hur hon än skrik så hjälpte ingenting. Då hörde jag hur Gud skrattade högt över våra himlen. Jag var på våra huvuden och himlen. Där satt han. Och jag sträckte upp armarna emot honom. Och han tog tag i mina händer. Ni vet hur det känns. Det blir som en virvel i hela kroppen när man når ända upp till Gud. Det blev tyst i alla. Absolut knäpptyst. Jag tittade på barnen som satt där alldeles stilla. Och solen lyste in lite snett genom de höga, smala fönstren. Några av barnen blev bländade, men de allra flesta satt i skuggan. Jag missade. Varför sitter ni här inne? Paradiset ligger ju där utanför. Jag vet att de har sagt att paradiset kommer sen när man är död. Men det är inte sant. Som värre Gessitus. Paradiset är här och nu. Men det håller på att fördärvas med en ainoa paradis i omgålemassa. Därför är jag här. Jag säger till er, gå ut
Olga Paradisis, Aninka Hån, komma och lista. Försök att rädda det. Sen visste jag inte riktigt vad jag skulle säga. Och alla tittade på mig. Utom rektorn som kom fram. Är det här som är teatern? Och jag skrattade. Spring ut! Spring ner till älven och ut på ängen och ut i skogen. Laupoka, Pankavautia! Och rektorn, hon släppte mikrofonen ifrån mig och skrek högt och hjärt. Lyssna inte på henne! Det är en sjuk människa! Men kitta kassit i en salin! Kuli tacos! Det var ingen som hörde. Alla barnen var redan i full språng ut. Då hörde jag att hennes hjärta stannade. Jag vände mig om, såg på henne. Hon föll. Två av lärarna som hade suttit där nere hoppade upp på scenen och föll på knä bredvid henne och lyssnade på hennes hjärta. Och då sa Gud till mig. Varför hjälper du henne inte? Så jag gick fram till henne. La handen på hennes bröst. Vad är du för ett hjärta som slutar slå alldeles för tidigt? Då hörde jag att det satte igång igen. Och hon fick färg. Och då gick jag därifrån. Jag mötte fullt med barn utanför. Jag kanske håller min tillåsett. Jag vinkar sitt. Och så det var verkligen en bra dag. Sorry huvud. Nej, huvud. Ja. När jag kom hem igen så satte två journalister utanför min port och väntade. De undrade om jag hade gjort ett underverk. Och jag sa att jag kan ju inget. Det är Gud. Måste de förstå. Söker jorden uppstår alltid liv. Nej, inte så att han spiller sin säd på marken. Stella tar emot och ur hennes sköte kommer livet. Gud och Stella har fått många barn genom åren. Är hon söt, tycker du, frågar Stella. Hon är fin, säger Gud. Hon verkar stark. Varför skriker hon? Hon är väl kanske lite argsint av sig, säger Stella. Det måste hon ha efter dig, säger Gud. Ska hon få en uppgift, frågar Stella. Alla har en uppgift, säger Gud. Den här ska berätta om dig. Keskiviikko. Onsdag. På morgonen ringde det på dörren. Klockan var bara strax efter 5. Det var en tjej, storgråtande, och jag öppnade direkt och frågade vad som hade hänt. Jag såg dig i skolan igår och idag så står det i tidningen att du kan göra underverk. Auta minua, muuten mie jaksa eller enne. Men vad är det för fel, sa jag. Det ser du väl, skrek hon. Och jag var tvungen att försöka hyscha ner henne för folk sover ju. Vad är det för fel? Viskade jag. Och hon viskade tillbaka.
Ser du inte att jag har så mycket finnar? Kokosöke, naama ja tissiten välissä. Kaikki paikat täynnä finnie. Ingen vill vara med mig och jag förstår dem. Minun vanhemmatki, till och med mina föräldrar. Jag ser att de tittar på mig med avsmak. Snälla, hjälp mig, auta minua. Gör ett underverk, vad är nyhen ainoa? Snälla, snälla du. Gud är alltid vaken. Och det var inte jag som smekte henne över kinden. Jag kan inte göra underverk. Det var bara det att han använde min hand för att hon skulle känna att det var någon som ville röra vid hennes hud. Det är sant att den var fet och knottrig. Så jag kysste henne på pannan. Hon ramlade ihop och jag sprang och hämtade en våt handduk. Vakna, sa jag. Du kan gå hem nu. Det är klart. Hon bara reste sig och gick. Sa ingenting. Tittade inte i spegeln. Kände inte efter. Hon bara gick som om hon var hypnotiserad. Ett litet leende var. Då ringde telefonen. Samtidigt ringde det på dörren igen. Och då förstod jag precis allting. Jag vill bara säga en sak till alla här. Mer än sagt att det är underverkliga. Jag kan inte göra underverk. Jag svarade inte telefonen. Jag drog ut jacket. Jag hängde säkerhetskedjan på dörren. Jag klev ner i sängen. Jag la mig ner. Jag la kudden över huvudet. För jag ville inte höra hur de skrek och bultade där ute. Men jag hörde i alla fall. Och en granne som är sur av sig i vanliga fall också. Han skulle minsann, om inte. Och så var det en som skrek högt. Jag yxi, jag kan inte. Och så ropade någon hjälp. Och flera fyllde i. Det blev som en hejarklack. Hjälp, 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 hjälp. Hjälp, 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 hjälp. Det tog bara en halvtimme, sen kom polisen. Öppna, det är polisen, sa de. Justins Nikotevese, Jamie Aukasin. Det var inte så mycket människor där ute som jag hade trott. Men en hade en bebis i famnen som var alldeles blå i ansiktet. De trängde sig fram och drog i mina kläder och de drog och skrek och slet och polisen föste undan dem. Och fast jag skäms att säga det så var jag faktiskt glad för det. Mikä asia on, sa polisen. Hän sa att det är underverkiga, var det en som skrek. Det är ett misstag. Jag kan ingenting. Gud kan, men inte jag. Just då kom hon som hade blivit av med sina finnar tillbaka. Silloin kokosyli täynnä kukkia och en tv-reporter. Kameramannen zoomade in henne när hon sa. Hon har gjort mirakel. Hon har väckt upp min rektor ifrån döden och hon har gjort mig frisk. Så vändes kameran mot mig. Jag reporter Rikusi. Är du den nya messias? Ja, jag visste inte vad jag skulle svara. Och så tog han fram kvinnan med den blåa bebisen och sa, hjälp henne, gör barnet friskt igen. Gud var så långt borta att jag nästan hade glömt hur han såg ut. Och jorden bara knarrade. Jag tänkte om jag skulle säga, vik hädan satan. Ja, men då hade de nog burat in mig på direkten. Och sen, ja, alltså, man fungerar så konstigt i såna här situationer. Så funderade jag på om det här kunde vara direktsändning i TV:s morgonprogram. Och jag tänkte att nu har jag världens chans. Det är hur många som helst som tittar. Så jag sa.
Jag har en hälsning ifrån Gud. Han hälsar att han älskar jorden. Att han faktiskt älskar jorden mycket mer än människorna. Att om vi fortsätter att göra henne illa som han älskar, så kommer han se till att det går mycket illa för oss. Eller det gör det ju av sig självt i såna fall. Och ingen ska kunna skylla på någon religion eller politik eller pengar att vi måste göra så här mot jorden. Jag tyckte att jag kände Guds gillande blickar i ryggen. Och jag hörde den lilla bebisens hjärta så mödosamt och väsande. Och jag sträckte mig mot Gud så långt jag kunde och viskade till bebisens hjärta. Att så himla jobbigt är det faktiskt inte. Och då började han skrika. Och så såg jag på mamman att han aldrig hade skrikit så förr. Han fäktade med armar och ben och han skrek. Och hon skrek hon också. Så nikme, det är ett under. Men det är inte jag som gör under. Fattar ni ingenting? Sen sa jag till polisen. Vill ni bara snäll och ta mig härifrån? Jag mår inte riktigt bra. Jag har gjort ett brott. Och ta min ung pojk där. Ja, jag är feg. Alla slet och drog i mig på väg ner för trappan. Och utanför porten var det fullt, fullt med människor. Flera hundra. Jag somnade så fort jag hade satt mig i bilen. Och när jag vaknade igen så var jag på ett sjukhus. Ett sjukhus? Vänta ett tag. Vad gör jag här? På ett sjukhus. Sen somnade jag igen. Herman. Peter, inte Herman. Har jag ju sagt. Du, jag tror att hon har det svårt. Tror du? Du behöver väl inte låta henne göra underverk? Varför inte det? Det är väl fint. Folk blir som tokiga efter henne. De gör henne illa. Låt henne slippa. Får se vad som händer. Det är väl du som bestämmer. Sankt Billerit, jag nuckat till OSD. Men sen vaknade jag tidigt på torsdagsmorgonen och då var jag alldeles klar igen. Det fanns ingen anledning för mig att stanna kvar på ett sjukhus. Mixi, min ompitaisi. Men så var dörren låst. Inlåst, så le gylle lapselista, mie oli lukun takana. Men så var det öppet en dörr, inte någon expedition eller så. Och där fanns det ett fönster som gick att öppna. Vi var bara på första våningen så jag hoppade ut och jag vrickade inte ens foten. Sen gick jag i sjukhusrocken. Var
Enda löpsedel hade en bild på mig där jag sträckte mig mot den lilla bebisen. Guds dotter, frågetecken, stod det på Expressen. Den nya Messias, utropstecken, på Aftonbladet. Vårdas på sjukhus, stod det sen med lite mindre bokstäver. Det var inte så mycket folk ute än och ingen kände igen mig. Och det förstår jag. Men jag ligger gulle rock i gamla näckunen, Nisse löpsedel, Nisse. Ja, alltså, jag såg urkonstig ut, fast snygg på något vis. Snyggen blir gott i såsa. Jag gick ut ur stan till den glänta dit jag brukar gå när jag måste tänka. Det är inte särskilt långt, men ändå är det verkligen landet. Tyst och avskilt, inte en människa. Solen hade redan torkat upp i mossan och jag la mig ner. Över mig trädens kronor och under mig jordens värme. Min mor har ett speciellt sätt att tala till mig. Det är inte alltid man förstår, men nu tyckte jag att hon sa välkommen tillbaka. Jag frågade vad hon menade med det. Välkommen tillbaka. Ska jag stanna här eller vad menar du? Hon menade att jag nu hade gjort min uppgift. Hon var glad för det. Tacksam faktiskt. Men nu behövde inte jag leva längre. Hon glömmer att jag är människa också. Jag är bara 40 plus som man säger. Det är ett för kort liv. Jag är inte du. Det är halva äldre. Det är halva lapsiga. Jag har en större lägenhet. Jag vill ha ett bra jobb. Jag vill allt som alla andra människor vill. Jag är ju precis vanlig. Och det borde väl du veta som är min egen mor. Du menar inte att du är rädd för övergången, sa hon. Det är bara det att jag inte vill. Jag är inte rädd, men jag vill inte. Det är kanske lätt för själen att flyga iväg och lämna kroppen bakom sig. Men det är ingen lätt sak för kroppen att låta själen flyga iväg. Då blir min mor arg. Hon blir lätt arg. Du ska inte komma och försöka lära mor din något om smärta. Jag vet mer om smärtan än människor någonsin kan föreställa sig. Det var ju det du skulle tala om. Det var ju det som var din uppgift. Jaha, sa jag. Alldeles nyss var du ju nöjd. Jag sa allt sammans direkt i TV:s morgonprogram. Morgonprogram? Ha! Vilka tror du tittar på morgonprogram? Några pensionärer. Sen hörde jag inget mer ifrån henne. Jag låg kvar i mossan. Och i träden rörde sig en bror som dog ganska ung. Vid tvåtiden gick jag tillbaka in till stan. Jag var rädd. Mer bölkesin, sån yftes en donnosta. Det var fullt med nya löpsedlar om någon fotbollsmatch. Och med mindre bokstäver så stod det att jag hade rymt ifrån ett mentalsjukhus. Hur hinner de göra nya löpsedlar på bara 7 timmar? Plötsligt blev jag hoppfull. Bian ette koko homma oli uno etto. Men jag var för optimistisk. Utanför mitt hus var det fullt med tv-bussar. Både svenska och utländska. Och polisen hade lagt om trafiken och tusentals sjuka och skadade låg på hela trottoaren och långt ut i gatan.
Först var det ingen som kände igen mig. Jag bara gick rakt igenom folkmassorna. Och så såg jag grannen som hängde ut från sitt fönster och tittade på folk. Och så fick han syn på mig och så skrek han: "Där har ni galningen! Otakakinisen!" Det gick på 3 sekunder. Jag vet inte hur många mikrofoner som hölls fram emot mig. Och kameror som blinkade med små röda lampor. Och folk som ropade om jag kunde göra underverk. Om jag var hans dotter. Och så lyfte de fram en liten unge som såg sjuk ut. Men jag vet inte vad det var för fel. Och jag vet inte var Gud var. Barana henet, sa de. Jag med sammanhanget. Mulla on ilmotus. Jag har ett meddelande. Ja. Det kan vi ta sen. Barana henet nu. Gör barnet friskt. Jag letade efter Gud, men han var inte där. Så jag tog på barnet ändå, men jag vet ju inte vad det var för fel. Och alla tittade på mig, det var knäpptyst, och stirrade på barnet som om jag kunde göra ett underverk på något vis. Så jag klappade henne på kinden igen, och då började hon rossla och hosta. Och mamma skrek: henne i parane, en kåle, hon blir inte bättre, hon dör. Och så dog hon. Det var några journalister som räddade mig. Folk ville ju döda mig på fläcken, men de där två ställde sig emellan. Och han var rätt snygg, den ena utav dem. Jag tänkte att han skulle jag kunna gifta mig och få barn med. Och jag tänkte nästan fria och sådär. Men då kom det en polispiket och föste undan dem och tog mig. Jag fick inte ens gå hem och byta kläder. Jag hade fortfarande sjukhusrocken. Ja, ni såg väl bilden i tidningarna och på TV och över hela jorden. Och ja, jag fick ju inget sagt. Jag dödade ett barn. Men sen var det några läkare som sa att det var inte mitt fel. Hon var sjuk och hon hade varit där i flera timmar och hon skulle dö. Men ändå. Så lite monta tima minum vuoksi. Jag förstår inte Gud. Ja. Det kan väl hända att han är trött på oss. Men jag tycker att han sviker. Jag gör ju så gott jag kan hela tiden. Men det räcker aldrig. Gud svävar omkring i rymden. Han är långt, långt bort ifrån jorden. Han orkar inte med henne. Jämt är det trassel. Ja, hon är vacker. Men skönhet är inte allt. Svagt kan han höra hur hon ropar. Herman, var är du? En sån jäkla kärring som inte kan lära sig att han är Gud. Punkt. Slut. Han vänder sig om och skriker så det dånar i hela universum. Durpagini! Ja, jag måste tacka er för att ni har kommit. Gidos ettet och lita. Ni visste kanske inte att det var jag som skulle ha den här teatern. Men det är alltså jag och jag är ingen bluff. Jag är på riktigt och jag har
Ursäkta mig om jag låter lite tjatig. Men jag har fått ett meddelande. Och om jag fortsätter i 40 år till och orkar berätta... Don't know why.